I Indialand bak Himalayas rand, där händer det konstiga saker ibland. Där bodde en trollkarl, han trollade så att 8 blev 19 och 19 blev 2. Han trollade så att ett berg kunde bli en fettistasbulle med vispgrädde i. Så vattnet som rann i en floret ut tre förvandlades till både kaffe och te. Han trolleri trollade också så att ett nötskal stack ut som en stråtlig fregatt. Så stjärnorna regnade ned som guldsand och månen föll som en citron i hans hand. Och kejsaren av Kina, han sa jag slår vad att ingen förvandlar sig till en monad. Haha, ropa trollkarn, se då på min kraft. Och simsalabim blev han till ett glas saft. Men solen sken het över risfält och älv, och trollkarn blev törstig och drack upp sig själv. Och det skedde i missuk som ni nog förstår, men det har han ångrat i 700 år.